I följande videoklipp kommer jag kort att presentera varför källkritik är så viktigt. När du arbetar med en källa så ska du alltid fråga dig själv: vem har skrivit den? Vem har gjort den? Vad säger källan? När är den skriven? Och varför är den skriven? När jag söker på orden Finland och invandring så hittar jag så småningom den här artikeln. Arbetarbladet är Socialdemokraternas tidning i Finland, vilket betyder att tidningen kommer att föra fram frågor som SDP är intresserat av. Artikeln i sig verkar saklig. Jag hittar när den är publicerad. Jag ser också vem som är chefredaktör för den här tidningen. Och jag hittar författaren till artikeln. Artikeln verkar vara saklig och neutralt skriven. Den hänvisar till en undersökning som gjorts av näringslivet i Finland. Jag skulle gärna se en länk till den här undersökningen. Man ska alltid vara lite skeptisk till undersökningar som hänvisas till. Men eftersom det här är näringslivets undersökning så väljer jag att lita på den. Bloggar kan vara av intresse om det är så att de är skrivna av exempelvis framstående ekonomer, ministrar, riksdagsledamöter och så vidare. Men många bloggar är också skrivna av, så att säga, helt vanliga personer. Och även om en blogg är intressant att läsa, i det här fallet så är det en kvinna som klassar sig själv som invandrare och diskuterar kring invandring och nationalism. Det här skulle säkert vidga mångas vyer att läsa, men att använda den här bloggen som källa, det skulle jag inte rekommendera. Här måste man vara lite källkritisk och väga för och emot. Vad är det du är ute efter och kan den här källan faktiskt ge dig just det? Kristina Alexandersson, som är van bloggare och internetanvändare, har skrivit den här fina texten om källkritik på internet. Den här rekommenderar jag att du som studerande bekantar dig med.